Hei tid, så det atter her ved en nødgen parste av Gjerstamal. Og vi det, som vant, Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøa, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og jeg for enda for å si at vi hjertelig velkommen til hente her parsten av Gjerstamal. Og jeg får spille, Paul. Hva ligger til hjertet der, Paul? Det vi Gjerstamal som vitt fevnant, ja. Du finner det alla stem. Och i människa. Det var näka hjärta som det gärna vill jag fortälja. Och jag minns det kom till en lilla bäkt alltså ute så här var en kvalna som hej alltså hon är sälja åt Gjerstamal som var döttren som för många så igen hej lagt henne till tryck på Jesus. Og jeg ble så hodt ikke nærmest nere som hun krøtte fra at jeg helt av så almindelig karst, og jeg kommer ihåg som Sanchez, og Isa Kalt, og Eleonoran Atten, om husarhatten, om gøylig kvalt, og jeg er litt stav og sitter, og en litt kjent, og så svank og kvalt. Og så forsanker vojar, ja, at det bare kom fra 4 meter, og jeg hentet her, mamma fortalte at vi hetta var något helt annat än det och i sövn här var ju mamma dig och i tog Sanchez och pappen han var inte tryckvante och allt det här. Men låt mig färra in i så sövna. Pappen tjejsagentna. Alltså med vår mamma han var själv väl känd det här. Han var uppvuxen här och som skilte som var mamman ingift eller gift till bygden här ett löjtna. Och han kände så väl och en utrarman som han är så störst och allt att han skulle nog färdas få han att flytta till en fjörden till döttrarna blev så äckligt sjuk. Och då hastade jag släppa till lackna. Och han får så till den mannen och leta fyran och Jesus säger jag ta klockan 3 och 3. Så kyrrande och jag sett mig för att det kom tryck om fjörden. Föräldrar och hesa lite käntarna som var så sjuka. Och som sagt så görs och så tar lötan komma så tog jag bil så helt det jag fjörden. Och kommer fram till sjukhus i Ötlundgåvorna. Men så var det sen det bojen det fick och det var så kälkande att hon kunde dodja men så var det som var ganska värre ber och det var att han kunde få skeja. Så som är skiltet så var det gärna ett händelse gärna bron nedlopp. Som batte ja och huvudfeber och så sitter mamman här så ser Kara dottern så här och hon gråter nog så väl från sin egen stöv att hon visste inte att jäntan så lite som hon var en övigt alltså att hon har en fasta trick av Jesus ja. Det visste han ikke om, og det har han nevnt om etter. Og så sitter mamman her, og i bøn til Herren Jesus, fire som dør bare skatte, ja. Og alt i øynene røyses døtterne i sandene, og sier vi mamma, færre jeg hjem til Jesus. Og dette har mamman aldri hørt han sagt før. Heim til Jesus, endeteknen for seg själva. Færre heim til Jesus. Mamma, heim til Jesus. Hesen bådskapet trångte seg innom hjertet til mamman her. Sier hun ikke heim til Jesus. Og så, av hesen altså, innelig løyk, altså brust. Alla tralldomsluncher av hjertet henne og det blev vitt oppe for Jesus, og hun tog med til henne alt i øynene. Det sannelig hon hørt om Jesus. Själva. Og så Herren brukte døtterna til at
Lada hjärsta till mamman ju. Det var hjärsta till mamman ju upp, hjärsta mala. Ja. Och allt i ögonen så var hon till som dottern var nu. Pura. Som Jesus säger, vi hade som bad så kunde inte komma in och kommer och så. Det är han har badna innerliga tryckven som tarvar och ända Jesus säger till han. Och så tar bröst i alla trantavslåncher innan Ivans och hjärsta henne. Mamman kunde inte säga av hjärtat samma döttren har sagt vid munnen så in. Hem till Jesus. Och så hände det henne som skulle hända. Då evangeliet är ju kraftgods kvar en till frälse som tror. Och efter hesa fullfärd och frälse och atlan gods vi sjuk och döttrene med en spårningen däpre etter meting laknarna röstet som boabrott i hovhøy med mammanar och i samband vi kostnaden av frälse henne. Alltså det som hon säger det är så otroliga grubande alltså. Jag huxar sig här att Herren måtte täcka döttrarna för att hon skulle bli frälst. Och så sätter hon bara sitt klar. Och så nu har hon döttrarna i attor. Ta hört i hon rött, badna rött hennara, Milto, Emilia säger, mamma. Och det ligger nog oj, mamma. Hvordan rötten säger mamma. Och ta en häst för sig, mamma. Så kunde mamma inte annars säga, älskar jag barn mot. Är du frisk? Ja, mamma, men kvar är bamsan? Ja. Och hon var frisk. Ja. Alltså, det och hon blev sjuk till. Ja. Ända vi mamma blev bjärk och frälst. Och hon blev frisk. Och det stod frisk. Ja, så nu är malen 8. Ja. Och under känsko efter alltså ett omtre det blev så kännligt att mamma var bröta. Efter att mamman kom till trygg var Herren Jesus kunde inte fjällast. Ja, detta var god till dårt. Och så säger det till versen så kommer det att tryggven är att som prätka veror och det som prätka veror kommer vi i året Kristus här. Rambra och Tutsch och Seitan och här ända den här frasaknen. Och det är ofta så alldeles när man färdast och kommer runt dem så stäm. Och särliga och i gamla döv man var kvikor och fortis för affära. Om det var tjårisk och så framvägs. Så upplevde man särligt ting som man annars inte kunde uppleva. Nej. Och att det talade alla morgon till mitt hjärta. Och i samband med hans hansen som jag nämnde jag började vid. Ja. Och så kallt under några natten. Husar hatten och kvällt. Och jag är en luttlare stavsitter en lite känt så svank och kvällt. Och så tar lösningen av hese mävorlösningen. Det var en helt annan söva. Ja. Och en söva som ända vi att döttren fäur. Och till sätt och en sanka. Och som pappen Tonkor, han sitter här och är någon fer. Så spelar döttren pappan. Ditt sia kvörsut kvargen ska en och halta vi. Ja, akkurat. Mamma var tryggvande, ja. Ta sig om Jesus och hans makt. Men ingen god till över pappa mänga sagt. Ja. Och så kom hit in till pappan. Det här är handlar rört. Ja. Jag minns det var den sanchen Solron och Ottmar som sunker han. Ja, det sunker. Ja. Men ta stod nekva pappa. Han grät men säger då. Tryckt ut och mamma säger om Jesus och det blev. Och så är det här och tryckt sig badne leje och Jesus öppnar famn. Och som henne förde till himmelsens tryck och ljus och havn. Och så var det. Ja.
det är om verkligen nekvar så gruppen till söver om det här att komma och ofta så vi till att det som är starkast och avvärst alltså en förälder till botten. Ja. Det är en logiken är så och metallier och spårningen är så enfalt. Det var inte annat. Inte annat vapen än att trycka. Alltså. Vi är inte som böten då, som du nämnde. Ja, det är det som jag har också om. Och också i verkligheten om hur underfullt ett år ger. Och Eisen tar han här säger i 17 Korinthierbrevet kapitel 11 och han säger till att det är rätt och fyra att han så armren tar ev och så nu är det tryckvande folk. Så skulle också han tycka spittlas och väntas från att enfalt av troskapet vi möter Kristus. Och så säger han kommer omkring och pratar annan Kristus så det finns ett annan anta. Ja, så ombär det att se det väl. Alltså, det är allöppnen som är att trunna. Ja. Och så där han så i värld samsmöte ända när höstmorgonen och Ernstein, Niklasen talar. Han kommer nämna att här i salmen om det att den som vinner vi omgås Herren till som mötas han. Och satt man den så ska vara ta en koncert. Och jag blev så gripen av här sån här att som vinner vi. Och nu är det Herren och är. Och nu är det Herren och to. Akkurat, ja. Och det är akkurat det som är i vintern. Det är Herren och i köknen och jätterna. Som talar. Ja. Och som vann. Och jag satt och huxade om att det är med han talar ju och så får han upp Männing, Marskanes, ja. Och säger något om ett gåår, rörter som han alltid ger. Och så kommer in i versen framför mig. Nu är det kvar heter stentor, det kan ska till finner som vinner vi inom konstant. Ja. Så vi kunde titta fram, till här är 2 vers frammanför hatta. Alltså det är Aren som vinner vi som jag kommer också om. Och det är i salmen. Ja, till Psalm 25. Psalm 25, ja. Vers 14. Vers 14, ja, 25. Och jag har alltid att det här är attor när kan vi gästamåla göra som kryper en om det som Anna kan främja och i liv i åkara tror jag att säg till 25. Ja, som vinner vi en omgångstarren till som rättastan och satt man i hans så ska vi att han punktkört. Och så ser han då i 2 vers Aren i vers 12 till kvar är han i öttast herran honom visar han vägen och i han ska välja så all hans ska alltid liv och locka och avkom hans ska få land och jag så det heter om ett att döra bara ja det är helt visst ja. Och jag kom till att låta vara vi använda röjsa med och bara här som det sett och se några år om att det här vinnar förhållt i Herren. Vi minns från 4 Mosebok kapitel 12 till Miriam och Aaron de hade dömt inte Moses sig finns en etiopiska kona. Och de sa då att det är bara Moses Herren talar vi hur han körs talar vi också. Och så stände på inte att han Herren hört och kom ner. Och säger vet jag hur spelar till att det var att det kunde ta till åren och möta tänderna med Moses. Angenera gör som han. Han spök för oss att människor gör. Det ska smal världen från Herren. Ja. Och så talar vi en profet eller vi så är det drömmon eller vi självmon men arvser vi tänderna med Moses. Han är trygg för i ötlån hus och mun. Så lyser han. Herren lyser bort han 4 tajm. Och eisen tajm så Moses var kattlaver.
Här vi tar den här rollen, ta ständigt till att Moses han be en annan. Han stämmer sitt liksom. Ja. Och ta det här säger vi han att hevet du inte Aaron bror till ner. Han kan tala. Men han släpper inte tala själv alltså. Du ska lägga någon ord i munnen. Som man ska säga. Att det vi en vinskap med vi Herren. Till bara med Herren och till. Det akkurat det. Och första att lov. Ja. Herren till affär till honor. Ja. Och till Herren omtalar här. Som arves vi tjänar med Moses. Han talar vi som övertalar vi annan man. Ja. Alltså att det är. Det var inte formellt i då. Och inte formellt. Nej, det vinner förhåll till. Och tajba i versen här i Johannes 15, här 15-16. Där han säger till att jag kallar det inte långt tjänare. Det kan jag kalla viner. Det är allt det som jag har hört av färgmån. Här har vi ju kunskapsstick. Alltså det är otroligt. Ja? Och titta har vi inte uttalat mig. Jag har uttalat stickon. Och jag har sett en gång till att de ska föra ut och bli avväxt. Och avväxtickare ska vara vi. Så färgen kan göra att det kan allt som det vi han om honom. Ja. Ja, det är helt visst att det är något helt särskilt vi alltså vinnar lärnon vi Herren. Ja, är det nog så spänt på vad du får säga. Ja. För jag vet att du först. Det kan bli så personligt. Ja, det är det personligt alltså. Men hur personligt var det inte agenten här som la och blev frisk? Helt visst. Hur personligt var det inte hinare som vi pappan? Ja. Men jag kan säga för mig, gossar, för mig virka i öntja. För det blev personligt. Och det är ganska den bästa lösningen av det som händer för mig, gossar. Och som jag tycker vi är det som har en inskjør vi og ødlån. Han inskjør å være viner okkara. Han inskjør ikke til at vi ganger rundt og har en firestilling om at han strenger. Akkurat som den ene som grå talentene nye. Jeg visste at du var strenger herre. Ja. Og det er ikke det som han inskjør at vi okkon. Nei, jeg kjørt ikke. Nei. Det virker for meg som at det er så fjerst vi ødlån her formella som man säger alltså. Man kan blöja så sen möte och fira och halta vi och köra sig till hatt och köra sig till hit och så knappt blir stå. Jag kan just då nu. Är chatta till som han att lägga. Ja. Samband upp efter. Man det akkurat där. Alltså visst inte var fyra att det här vinnarbande alltså ordentligt. Alltså det är inte bara att här stuva formella. Så i det öjla störst och om jag var standard i nökrona. Det är inte alltså ganska jag hade inte en gång klar att ha fasaderna av att det ser ut som om att Daniel ständer. Jag nämnde det går det så att I alltid det som vi det är allt man hever det här olika gå känslorna. Ja? Man hever sitt egna hållt att drejas vid. Ja? Och det gör motallop. Det ser han också här att det är emot det antal i ojåkarna. Ja, standard förstående måte. Och Satan kring för att toucha omvandlar det här så vet jag väl och en kapitel 1 va. Och så ju talfärden vi Paulus lyckan i himmelen. Ja. Det först från till point med så att i toucha och in och i det så viskar här. Det är det viskar som öjer och inte öjer. Och så tar det bara så som Ernst nämnde här. Jag tänkte kommer här ner till vers 80 här och han har räknat upp allt han det för Herren här i löven om Paulus. Så är det som kvante att ge mig ofri. Han nämnde det. Ja. Till omsorgen för ödlon samkomna. Kvar är vajkor, evre vajkor, kvar är vi vårt avsluta bränner mer och ska det rosa mer så ska det rosa mer och vajkor kan in. Så det är vajkor är stark. Alltså han har antaliga tillstånden. Tänk man är vajk
vacker och så kommer frostaren säger ja men ivast du inte helt du att det var men när du helt det att du bara samband vi godin allvald och så ständ man runt ett lite det är bara tryckven ja till akkurat här och jag känner att det är vinnarbandet så öle största att ja jag har ju också så huxa för mig själv alltså grunden till att är stand till tog han helt så fast om annars hade inte att det inte fungerar tog att alltså det bara hans närvaro är så hon är så konkret hon är så lycka till och hon är så närvarande alltså det fyller så av medelarna innan oimera och det som jag fortalt flere för att det som brøtte alltså mitt liv fullkomliga det var inte jag som ledde han upp men han lärde mig finna sig eller han fann mig alltså det var akkurat gott så hvordan och ledes det jo han lei allt rätt så men det är ju det här till att han vi pass så in matta vi åren och vi åren och vi hela andan lette meg her til at han visste meg til at jeg har ikke som jeg kunne vise og som kunne brukes til næka som helst. Da. Og ta i den konstateringen finnes det på blåsa. Godt sier, jeg opplevde sånn, akkurat som god sier vi meg, godt Daniel. Jeg hadde det som jeg ikke, nå skal jeg vise til her, hva jeg kan gjøre til her, og hva jeg har gjort for det. Og han sjånen av Jesus av krossen og vi bodde jo om. Det var bare så livande firmer at det brøt sånn at hjerter. Kan man da? Jeg var 21-22 år også. Ja. Faktiskt så. Ja. Ja, var så som är det av er han maten att till allt vi heter vi åren och och här och i 17 det måste spela kapitel 2 som 50 är ändan av kapitlen där. Här stände det att ta alltså han utåt smojlöt rojnojlöt. Ja. Och som tjvaran och är och som är vann är och så framvägs han. Här sedan ta fasta grundvattnet kostenter. Över detta insikt Herren känner så inne. Ja. Och så är det här, kvart han som nämner namn Herrens, halt sig från Euratvis. Akkurat, ja. Akkurat det. Ja. Euratvis. Ja. Toi teir, inte Euratvis öjret. Toi teir ikke öjten och tja. Nej, det är så akkurat här som man, du man känner munnen. Og jeg så helt ikke tåra. Og det var ikke helt ångat det kom jeg tåra. At stand i måter tog. Altså, vi er jo mennesker, og som du nevnte, holdt det til alt å spille om pås. Men til et visst, jeg tårer ikke affære i måter, da jeg kjenner at Herren sier, nei, det er ikke. Det er ikke veveren. Jeg tenkte på det her året som du, jeg har bare funnet at det her, og det är ju ont. Det är ju första jag heter faktiskt här så det var talta vers som du läser äsna kvart han i öttast Herren honom visar han vägen och han ska välja och det är så akkurat det här att öttast Herren det är ett uttryck ganska som vi inte vi har sån riktigt skillat ofta ja. Viring, ja. Viring för honom. Ja. Kvar och jag kan vara passettlig, kan vara öla passettlig, det ligger i naturen ja. Men till ett visst kvar jag känner ja men nu är det Herren, nu är det inte människor. Nu är det inte det som är ett rättsvia. Nu är det Herren och men ta och viring för honom. Inne i rockstitionerna. Så det akkurat så løsende. Han viser veien, og jeg skal velge. Og det hette galdan for jokkene til. Og tog det på en måte å si faktisk det viktigste punktet. Det det. Og det at alt jeg gjør har han rett. Akkurat.
Jag kan ju, alltså människa kan ju halta på med rätta. Och när man för har vi alltså människa ska tala rätt till att halta på med rätta. Men inte i fjärran. Han har alltid rätt. Och en rätt kan vara så som så. Alltså. Ja, det är akkurat det. Det kan så inte. Och det här och är så bara kan säga för mig gossar att jag känner monen och här. Det blir så öjemarskar alltså perspektiv kan man säga. Jag ska helst inte blanda öjemarskar gång. Du tar man färd för läkta. Men du lyckas du sarst in i en öjemarsk och du som du själv helter. Och i mån till det som Herren säger det. Och tar det inte riktigt att välja. Nej, hon visar en väg den ska välja. Ja. Ser den här. Ja. Han som vet så här. Ja, jag har ett annat uttryck här som jag har nämnt några färger och det är till som 32. Här är ju vers 8. Här som man säger att jag ska lära till och visa till vägen och du ska gänka. Jag ska lägga till ra vid att hitcha att. Alltså att det är inte egna kontakterna. Ja. Och det som vinner här egna kontakt. Det är tar man inte tår hitchen i egen av kvar norrarna. Ta akkurst som är alltså i för främmande hon hitcha inte på samma mata som hitcha in i egen av vinnorna. Nej, det. Och här säger han så här den nästa vers här i Psalm 32. Alltså vi är inte som hästar och multor och inte vid hava. Prøyet herra teimar og boksl at tvinga deg vi, annars kommer de der ikke næra. Og her peikar faktisk til bo og regler og det tog ikke bøyene og alt det her. Og det er som boksl og teimar som du skal være tvinga deg vi, ja, på plåsa. I stedet for frytta kunne hitje inn i egene av vinnen som er herrena. Og så gjør det rette, og velger det rette. Ja, just det här säger här i 13 vers är sval hans ska alltid leva luck och avkommans ska få land till jag. Alltså det är något som han ger. Ja. Ta det här. Kvar är han i åttast herran hon visar vägen han ska gänga så. Ja. Så han fick jag visa där han något som är för undergång. Altren. Nej, altren. Man kan alltid luta tryckt att det som han väljer. Men så är det ett annat som jag har brukt nog snäck och till att jag alltid tagit tås vid människor som inte känner snackar ut dig som om det är tryckvand. Ja. Det har brukt snäck i månaden alltså personliga liv alltså. Det är två samman eller några samman så snackar vi dig som om det är tryckvand. Det skapar han verkliga som är. Ja. Annars först är det inte är. Det som du nämnde Jan att visa sig vara när kan man inte är. Det är väl sträv. Ja. Det är alltid väl sträv som är alltså. Och jag minns då för vi Tolsen, jag arbetade så Tolsen. Arbetade kosten i 5 kvartal. Ta vi för till Sarepta ta i 6,5. Och ta minns jag till vi Tolsen hur vart framan var och vi hej kvann man och så berg honom. Örstigt av släckavirsen kosten hem. Så hej till uppgåva att finna till kvart hej give av de imska som då görs då. Och hur procent det var av fisken hur snäck kom till allt där och så fram. Och han var alltid så öliga och lät jag kom hem. Vi är snär berande till han och han skulle ha funnit fiskasölne och så skulle han och där ingen annan som hej så gröj vis som han om tillstånden. Och hur det gick och hur snägt det fick på sig och hur snägt det gav och så vi. Men så är det affären och så nu så känner bara trönta en dag inne för jag toften clownar så sätter vi sig och pratar vi. Så spurte Tolsen på en fram. Simmar Tolsen säger till hon och säger allt det här vi nämnda livet när folk i fiskmanfällan.
Fiskasølene. Fiskasølene, jeg skjønner. Så kan det være at du ångte når jeg gruper til et eller annet og sier akkurat bare, og det så løs? Nei, Paul, sier han. Nei, Paul, sier han. Papiret du ber meg. Det vi sier til ham. Det vi kører opp på veggen. Og så kom det selv og skjøtt. Og så legger han teatret. Ja, hvis jeg ikke gjør det og bare sier akkurat, så jeg ikke kunne brukt det. Det passer ikke. Jeg sier alltid, bare som tog fag har jeg til å gjøre meg det her. Så har jeg sagt, hatt det fakta, og ikke snakke annet. Det var utroligt att tala till mig här om bara tecknen siltet havnar. Ja. Och om det här han totte väl att värja sig fyra, inte att komma ytla fyra, är det som man har sagt. Jag är helt att höra en stund. Ja, det alltså Simon sannleikan så ikke nei da minnes akkurat hva man sier. Akkurat, det som man säger. Ja. Ja, och det det så som ett människor alltså. Och också så att från Herren och som han letar och kon såcha ettla för fäder och ett uppenbara som han säger här Jesus bärna jag kan uppenbara andra visdom så uppenbara kunskap om se till skilja vånerna som vi det kallar vi. Ja. Så ryker det dåligt arvarna säger mittlen det i höjda och så om det står kraften så det som jag kommer viskar som han visste i Kristus så tar han rösten upp för att med dig. Och nettopp det här ja, men vi röstas upp att vi har. Vi var dig ju inte miss. Och han tog i han fyra åkken som en höjlig rattvis. Tog åkken upp vid Sverige dig han. Rattvis. Och jag är ju en god. Och så han värd. Ja. Alltså till råkna åkken så innan rattvis. Tog han kunde bråta dig hans väl till en annan. Ja, det akkurat det. Han lov akkurat, det sier vi alltid. Men framman undan till faktiskt att han dig akkurat. Det han, ja. Hej han døy akross nu ta. Hej han okkon in i huset. Det har ju alltid helt så vackert han ändrar Galatbrev 2 här. Tror inte så är värst nu. Han säger det vi lovande dig från lovande. Akkurat, ja. Det är att det ska leva för rättvist. Och så säger han till vers med att han. Nu är det inte längre som livet. Ja. Ja, nu är det inte längre som livet. Men Kristus lever och i mer. Och livet som är nu lever och just nu lika honom. Eller hållt någon. Lever ju trönniga sån gott som älskar mig och så sådana för mig. Och så ändrar han vid att säga det här. Att tog fast rättvise vid lov. Och Kristus däger till lunch. Så ändrar tanken på det. Så var det ikke nøyet at han døde. Så var det ikke nøyet, da. Hvis vi skulle kunne klare nækka av det. Ja. Og det bedre det så løs. Ja. Men her omkant det bare nækka opp jo i. At vi stod ikke hetta og så var det en god rest. Det har ikke vi til evangeliet. Nei. Rattvisen av tryggfa. Det var inte en att det här Rombrand och här 3 kapitlet som öla välkända. Och han säger här han lyser alltså Rombrand 1 till lyser han godläsa. Och Rombrand 2 lyser man kan säga att han religiösa. Att han godliga. Och så kommer det 3 kapitel. Och här kommer man till en helt eller til en nye støve, som viser okkene til lykka mykje, om du i første kapittel, eller Ørsland Øren kapittel, ja. Om du god leser, eller god lyra. Han sier her at ødel har synta, og ta med fattet stort gods. Så i utgangspunktet her det veldig en angemoner, for god til angemoner, ødel har synta, og ødel fattet stort gods. Men så kommer det til å sikne, og det være rettvis gjørt for ikke av nei hansara vi ender løsningsene,
som i Kristi Jesus. Och det är så genialt, alltså det är alltså då man ser det. Ja. Man du fått ångan du släppt till sjön efter, så blir en pastor av där. Det är nog tandkraftarkältan som har möjden vi här. Som har vuxit i Kristi Jesus. Ja. Det är hon verkligt och i liv också. Så är hon så otroliga. Alltså, jag vet inte hur jag ska nämna henne. Han säger en Sanja som är stark och strämor. Herrans fyrer. Han är tjupor, han är blöjer, han är eimor. Stilt han hjärsta kjell. Och så är det här, han teker till och med. Och han brukar steg om det. Söta hav av glädje. Och så tar han med glädje. Alltså, det viskar som en glädje. Och i Guds 4:8 salen fyller fan. Och aldrig vika sälan som är byggt av han. Alltså sälan själv. Vika stitch. Ofta så blandar man där vi är alltså vi är på i följet inte. Och så framvägs så man får arbeta vi tog som är en fortsatt chans. Verkligen. Ja. Ja. Ja, som att här Kåre Sinke säger, vänta det är Jesus då. Gick in i hans andes och karst och att hansens glädje vill fanna bort och ut i nej och dårt ut och särsta. Och det är så akkurat att det här, hittar ut in i öken själva. Och han hittar på han. Så är det lukkligt. Nej, det här gånger är inte så till att vara lukkelig. Men det är vi det att leva lukkelig. Ja. I alla tillvärlden. Ja. Det akkurat ja. Jag hoppas jag syns om att det är som du var här långt över in i här och i talta kapitel och i Korinthbrevet. Ja. Här som han säger att han har haft öjla stora åpenberingar, ja. Så sier han kända vers 24 at jeg ikke skal gjøre med stauran av henne høve åpenberingen mer given tørner i holdet, angel satans, for han skal slå med, så jeg gjør meg ikke stauran. At han skulle vujtja fra meg be i herran om trudjaferer. Men han sier hvem med nøye min ter no mykje, tog kraft min ver fullkommen i veikleika. Tog rås meg helst av veikleika min, fyre at kraft Kristusar kan kvila av meg, og tog har vi gått mot i veikleika, og ringar vi fer, og nei, og i avsaknon, og i endjust for Kristusar skuld, tog ta og er veiker, er stersker. Ja, ta i veiker stersker. Ta i veiker er stersker, ja. Og jeg har kommet et minne fram av Facebook i det, som, hva vi tar oss om etter for nekken her, så gjerne. Ja? Ja. La meg lukke så ikke minne her, jeg halte det var det. Nei, det var ikke her. Men det var en som siterer med fire sider, og det var samband vi her til verset, ja. At okkara styrke, hon forar fire Guds styrke. Og det er sagt, tog blev det faktisk akkurat, som man sier, omvendt proporsjonalt, da. At minne min styrke større hans styrke og i mer. Og det hadde jeg galt han for åkne ødela. Hadde vært det som Paulus vittnet om sitt liv, men hadde galt han for åkne ødela. Og tog det her, da vi då jokkar styrke, og at ja, vi tar var rett, altså. Og kanskje vi enda kunne bli flere som vil se man om å hava rett, da. Altså, ja. Det er ikke populært. Ja. Men det er som du nevner, og tog jeg har gått med til veikløyka, vi ringer viffer, og nei, vi sagt noen, vi endjes for Kristarskold, tog jeg veikløyka sterskor. Så at det har vi ikke verdens opplevelse i Øtlandhest der vi kjøpt noen, men jeg kan si at det som han sier her i Øtlandekapitlet, der kommer ned her mot 20. versen og ned etter, ja. Og nevnte Jan, ja. Der han sier at vers 80,
han har nevnt om allt det här som han nevner i versen det här ösnet till omstöver och allt det där vanta. Och så säger han och i vers 6 och strev ju möje mänkan och i nottarvök och i hunkrig och tosta mänkan och i fast och kallt och nät. Att han kan inte se att det är vi. Nej. Det är personligt, ja. Nej. Men detta att ödlunheten här vi ett här som kvantiga gemar ofri omsorgarna för i ödlun samkomna. Och så kommer han att rinna att här kvar vojkor utan att snever vojkor. Förrän vi valt avstått utan att bränner mer. Och ska det rösa mer så ska det rösa mer av vojklöka mun. Och så lägger han att säga att det är god och färg här och Jesus Kristus. Som signar er i alla räver vojta att det är likvis. Att det är otroliga sannförande sagt. Det han tänker god till vittne om att det är sant. Mm. Men att uppleva det väckna en annan det är något öliga särskilt i livet. Det är akkurat som du är. Ja, det är enda einmar igen hvis det är du själv. Det är känslorna som kommer fram i samband med hända personen. Ja. Så det är inte bara det för en ny vid nacken, men det häver vi att det är likam kristare gör att hötte som styrer också någon och i likam någon och livner är arvakner till lyr en livmer säger han vägna han sitter som hött vägna likam så lyr atler hinner livn. Man ver öjna och tajm som lyr är så stärst du är för i atler. Ja. Och det är alltid så vackert. Akkurat. Att kunna släppa vera till fyra hötte som är Kristus och i lika med hans herre. Ja. Det är alltså bara hans tanken är så revolutionerande. Tog här och i 12 kapitel som nämnde i Johanne så ser han det här och i vers 3 att tog omvid så liv och i halten någon bergas vi då inte efter halten någon. Vapnen är vid bergas vi är och inte av hållt någon, men fotla av kraft för gode till att bråta nyr hervers. Tar vi bråta nyr hoxarna byggningar och allt högt som röjser sig med kunskapen om god och täcka kvarje hoxan till fänka om det lyttne för Kristus. Att det är det som han förvojar i nedre kapitel vi och så för han i det 12 kapitel och färdig så väldigt åpenberingarna och man lycka väl gåtäcka att för att du inte ska göra till stora så är det ju tarnar i hållt inte satans ska slå av. Ja. Och det är man så gitt nek om hva det är. Ja. Men det var det att han blev mynter och hva han hei verre. Han enda her kapitel 11 her du läser skal det rosa mer så skal det rosa mer av veiklaga min og god og feir herre akkurat Jesus Kristus som signar vi at jeg vet at jeg liker ikke. Og så kommer 2 verser til at i Damaskus hvis han til som veiklaga helt landshøvdinge Aretas kongs vakt sted Damaskusmanna for å teka med. Og jøgnen glukka av muren og være sykter nir i kurv og slapp undan hånden hansara. Hette samme medover som fer atlas er inn og i Damaskus at i høva hesten. Men vi slingentlig gjerrar utanfor Damaskus. Man kommer så inn i Damaskus, men ta nu skal utdatter. Nu er ikke hest, ikke en gang et esel til å føre han ut. Nu må han, altså, det må være nekka til mest veika som en man kan hugsa seg, altså. Så vi hugsa om menneskebøten i en kurva. Ta en babylifta. Og at her har man en stora babylift, kan man säga, til den her øyla høa mannen som atler få henne i fangsela. Ta han fyrir inn, men her møtt han beint av vennen inn. Og så vil han låra av nyer og ser i uvaksne babyliftene, for jeg sier det på hammatene, at hatt knyter han til at han sier at skal det råsa mer, så skal det råsa mer av veiklegga munnen. Ja.
Så här var inte en människa slet efter och i Paulus att kunna bruka. Han var fullkomligt övergiven till händerna Chatain som han attade att få handtidsen och för till fängelse och kanske flera att han hade då ja. Ja. Ett som har gripit med näck från helt från det första för att synja den sanningen. För så latta gav hon dövon ut av götten i glöj. Så det här. Sarst och box, det här sanna, att det glömde älska till. Just att tøynar kärleks hentur, strøtte røser av mig ved. Men jag husker om att det här månen och det här. Han strøyer røser av vägen. Tar vi det mest brukelig av honom. Ja. Och så sitter det samman vi här. Så gav tøys og latta gav døvun ut av götene ikrold glöj och så sarst och bakst i havsanna. Att det glömde jag älskar till just ta tøynar kärlekselt så att det röser av mig vid. Att det är en öjlig ansök nu här som var en uttryck nu. Hvis du är oj till motsatta eller du är oj ströjnorna som har jag nämnt det här. Att åkara bara det inte av hållt någon. Akkurat, ja. Det är otroligt det för djupt. Och ta det så upplevet det verksamt. Så särskilt du hur så tömt det är. Som Andreas har tunnat att jag säger, jag visste mig glad i vännernas rad. Känns hjärta var närveta brista. Det var det ingen som visste. Hade plötsligt han attackat till han stod framför välen om attacka folk och halt och det brötter som Paulus blev brött. Han stod på en framför Herren och han kallade igen. Ja, det är ett vers som jag kom framför mig så stod när jag inte slid upp men till här och i Rembrandt här som man säger citerar från Isaias ja det var funnen av time och inte sökte dem. Akkurat. Och det här visar bara går så väldigt nej hans är det. Ja, hon var en standard. Ja. Halt en standard. Det är ett fantastiskt hjärtaläge. Ja. Nu börjar vi dessa sändningar så som hjärtamåla. men det är ett hjärtaläge som verkligen vill näka. Att här är lära sig finna att han som inte söker. Nej. Och det är flera vittnesbörd som kommer fram om det. Eisne, ja. Ja. Människor som alltså onka tankar har haft om Gud eller. Det är vi. Men så vill det knappt möta av honom. Funnen. Han leter sig finna av oss som inte sagt ja. Det kommer av oss och omstår löjjakare ofta tar jag Herren sig för. Men det var det vad som till. Men först då så fast bara när vi eller så fast var vita vad det var. Det är ju mest lätt men jag tror han kan förklaring på hur han är på det alltså. Det är bara så samförande det sitter sker och kanske man sitter en löt och kanske helt servera så oäknaren som näkar. Så säger han för vita hur jag äknar var dörst. Så personligt är han och just nu omgången och vi te. Och det är några människan och han var inte kvar skapten går till en vars människor. Så som han är av det att ta komma bygg och lika med oss så blir åkara lika tempel i antan så det kallar ju gott ut att görs några vi har i antan och som ger något ner säger de från 5:5 ja det är helt en standard det är alltså han säger här hvis vi startar i Korinta ja, han säger här i 3 kapitlet, ja. Han säger, slukt allit här vid av gode vid Kristus, ikke at vid av okkon sjálvun doa at hugsa nek upp, ein så av okkon sjálvun. Dona skaper okkara av gode,
som eisne gjør det og fører for vi har tjenere til nødgjens hattmål, ikke bokstav, men anda, tog bokstaven dreper, men anden gjør livande. Ja. Og det er akkurat den her donaskaperen som bare han kan gjøre. Vi kan studere og lære så nek som vi vilja. Men utan hans er donaskap som altså, tilfører bare vi trygg. Så alt ikke verst da. Og det kommer alltid til at det her som vi sagt til salmene, bygger herren i huset, så bygger jeg til åndet som bygger at det. Ja. Og være i herren stegen, så vær ikke vakteren til fanøyde, så herre. Det er bare så. Det er bare så, ja. Det så for så vi skal ta oss ikke så snett sammansett, altså, være i herren stegen, være vakteren, og nytt. Alltså ganska kanske värsta tid. Men så är det just akkurat till att vi ser. Bara den tanken. Du sitter och väcker och du kanske väntar anklarna komma. Och så blir det så sant och du har för sång. Han börjar nu och så kommer han som skulle komma. Och alltså att det är otroligt effektivt. Sen för jag visste nog första sång och det blev så sant och ja, okej, lätta bara stanna upp så jag bara in och vet det som skulle komma. Det är inte samma. Det är så ting som man alltid man huxar om. Och i livet alltså. Ja. Så jag minns ankat att mamma för sång alltså för när jag kom in. Nu får det så tulliga från Toften 15 år och värna vid havn och till hemma men principet kände och för sjönk och sen det var kommit hem. Helt i chatten när jag var vuxen och köpte med över allt det där. Nej. Så som att man måste inrätta sig efter henne. Men pappa för sjönk och så väl alltså. Så att det är så stottligt av det. Ja. Det tar ett höjn var inte som idé av läxtet, vet att läxtet, vet att tarv och konfojr och kika och hydra elten och kvalitet och så framvägs så. Det var så på samma. Du börjar via fortälja om ser kvinnorna. Hade vi skilja alla brökna hade längst sedan. Hade hänt men ja. Är det längst sedan du själv fick vita detta från sig här kvinnorna? Ja, alltså jag fick detta vita tag. Det hon var en äldre kvinna alltså. Så alltså. Ja. Jag kom här och jag kan inte förklara alla detaljer i oss här. Nej. Det förklarar jag inte. Nej. Men han den där sommen alltså. Det som är tutnik. Ja. Det minns det allt gör det väl. Ja. Ofta vid navn och kvar vär och kvart av vär och Nej. Nej, jag klarar inte men hvis jag ska behalta alltså det som är värlöjke så hoppas det här var värlöjkan autisment. Ja, chatten och chatten oj. Ja. Oj toj. Ja. Det är det som så ser det bara skapt. Ja. Och jag undras med mänkan över det som Paulus säger att det han säger i Efesbrand tror jag glömde det som att han för er. Och är rättmäte som framför er. Stävning till malen och akkurat. Och människa att glömma som är ångat vita. Men det ska näka. Alltså nu kan det hända att det är närvarta och är man för att kanna. Men det gör det ångat för. Det var in och så visste det. Och så vaknade det att det är utskuld. Det är bara så. Ja, nettopp, ja. Nej, jag känner väl till att det här att det tar ett eller annat blir utlöst alltså i minnen av ankron som man höjer. Ja. Som ankron annars säger. Ja, som man höjer. Ja, så är det. Nej, jag också bara vid att vi är så näxt samman nu. Jag har inte hört hälsa sövna. Nej, och den här kom ut i Facebook med mig att rana nu. Alltså, ja. Hon är det är så nek år sedan jag får in i en 20 år sedan. Ja. Så tar vi inte jag samla och ta lyckor alla kring alltså. Och det nek mer än
än i tro. Ja. Det är bland annat slackor där ända människor kommer fram och är de vid moin alltså. Och så får jag läsa det som det säger. Och det är så frukt som det kan vara. Alltså. Akkurat, ja. Tog det här för mig en lossning. Både som bibel och som telefon och som lagre av ödlåntøy som jag har skrivit. Och jag brukar slett inte till att snacka. Alltså, jag vill säga inte att snacka med folk om och Jesu tjänst. Ja. Jag vill ha bara på pränt. Annars får jag inte chatt. Nej, det är akkurat, ja. Det är det som är. Ja. Det är så mycket att säga. Alltså. Ja. Att jag har funnit ett effekt en iPad från någon Antjesson som jag har haft något snägg via George nu mötte pappa någon annan dag och för och de bodde i Danmark, de flyttade hem och han kom gammal den iPad nu till jular 2012. Och jag tog en vimmar till för nyr och bredas och här begynte jag vis ner. Att arbeta vis ner och jag som alltid är bibel och bibeltask och allt det är forskjelliga. Jag kan släcka av en gång. Men det kan vi ha alla sen. Akkurat, ja. Alltså i lomman. Ja. Och det är det. Jag minns att det första sändningen där tjockon. Ta vi bara så du först när bibel och skroa in i mikrofonen vi som vi blev. Ja. Ja. Det var ett fantastiskt hänt på det man säga. Men jag också är som ett för att de alla först jag vet inte det var den första sändningen du komst in här i Lindna. Som vi snackar om en annan dag innan. Men det var en av de allra första sändningarna att du tog sig om istället för samband vid här du fortalte att du rocknar tog sig bara om ödlig tryggvand, ja. Så kom vi också om du fortalte jag vet inte om det var först för eller är det för. Ja. Så du fortalte om att du har samband med en unga man som var så bekymrad om det här. Han var tryggvande men hon var inte tryggvande, säger han. Ja. Ja, passar. Ja. Och så minns det du säger vi han att gå så vars du att hon inte är tryggvande, ja. Ja. Och den nästa spårningen var vet hon av att du är tryggvande, ja. Det har sett sig ödla jammer så här på spårningen. Ja. Det är bara så. Ja, så vi dömer så ödla ofta ut från så vi halta. Ja. Vi då var det. Så du testar löven och lattar vi att som jag säger att vi med att han måste stjära toja. Att det var så gott han. Är så nöjd men han bor ju med. Och det han säger det ska vara så läs. Hur ska det vara så läs? Han blir också vara så läs. Han blir också vara. Ja. Men vi gör det ofta till det att vi må få andra blodtryckvan. Men vi tar en låt ut det. Nej. Det är han som och Jakob. Vi ber ju starkt Kristus att vara så gott. Här har han faktiskt sagt vi Jakob till att han men från undan har han sagt till att han tillrocknar inte hem någon synder till långre. Alltså det blir så stärkt läntan att du bara lever ut. Och där du lever ut så vet allt det att du är han som lever ut. Inte något annat. Akkurat, ja. Och det är inte en bildningar. Alltså, jag vill ha det att säga att nu bedlar du där den här kinn. Hur ska du snacka med andra som det är sikvant? Det är för att du ska täpa sig vi hållt. Du ska inte bara råa. Alltså, det är så nekva samtaler som färrar fram i mittlen. Bär åkon och egna hållt och renka vilja. Och herran som alla sina stålar åkon in. Ett resen vän. Ja. Så väveren självor. Götan är självljus. Hon är ljus. Ja. Kanske att götan är inte ljus. Hon är ljus. Du ska leva i och du ska gänga sig götna som är ljus. Och så blir bjärstar. Och det har varit bjärstar till du närskast. Till stenen när som många till mysk. Alltså det är mysk som vi har. Det är New York själv och så hit. Det är livssteg. Ja. Tack för det. Själv tack. Paul, kan du begynna på en av Jakob? Herre, tack för att du skapade oss till att vara som vi är. Vi har också Anna i det och det nevnte inte, men det är att vi tar åt oss och strøya og egna sinnale, det er vi brett.
Men du visste mer til at du kan temja mot sinne at du kan dodja det framar. At han holdt at det lever jo ut her. Og så kan det säga som du säger. Och tänker under vi att men vi tar oss in alla Kristus. Det är bara en konstatering av en verklighet som är jag. Och Herre Gott svårstammer Jesus møyn, og let verena så hava så inn. Og i heimsens voice og frelsa til, og helt røyte frelsa med. Så segna til det som er kommet fram, og to han som vi antar tog innom for det til hjørstene. Og i Jesu navn er amen. Amen. Yes. Og så var hesten her parsten av Gjerstamal kommende enda, og vi færre at takka for okkon, og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Petersson som redigerer Ljøve, Paul Fære og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Pastor av Gjerstamal som har vært frem og undan, takk kan så finne av YouTube om du leiter av Iktus Sjånvarsp. Og hesen pastoren, han kommer eisen over lagt seg ut her, han kommer eisen over senter av Kjei Kristelig Kringvarp. Så en annen affær, tusen takk for hesfer.